Hon ska ju mata om. Vinnare är Rö, Christian Hansen, Pancrase. Nästa match på matta A, match start. Abraham Jubeimet, Asa Pretoria och Basim Safdari, Pancrase. Det är finalen, det är 68 kilo, klass 2. Matta A. Nästa match är så klara. Simon Saliba ska på kickboxning mot Axel Eriksson på Sverk MMA. Är du klara för match på Mata C?